alltså faktiskt inte bara har tävlat i Sverige innan, hon har tävlat i Rumänien också två gånger. Hon har varit med i olika Ringman & Companys talangtävlingar. Och intressen över musiken är dans, drama, kör. Och så går hon och sångpedagog och är med sina kompisar. Hon vill kunna bli artist. Hon vill göra egna album och få åka på turné. Vi ska få lyssna till Put Your Records On. Vi ska få träffa en glad tjej. Hon heter Moa Lindberg. Och hon älskar förstås också applåder. Så nu får ni applådera hela vägen upp. För artist nummer 5 kommer här. Hon heter Moa Lindberg. Tävlande nummer 5.